Ja, ni. Jaha, på er. Det är rösten från glesbygden. Många människor säger till mig att den yngre generationen är en förlorad generation. Är den? Man tänker så här istället, skulle jag vilja säga. Vilka är det som har gjort att en generation blir en förlorad generation? Jo, naturligtvis så är det en annan generation som har gjort den generationen som nu träder fram och ska en dag ta över till den förlorade generationen. Och så var det ju även när du och jag växte upp, att det fanns föräldrar och övrigt jävla klientel som la sig i och mjäka bort barn och annat skit som ställde till det. Men till tjuven och sist så kanske bara var så att med rätt vägledning så blev det människor av dem också. Så att istället så säger jag att generationen är inte förlorad om det blir rätt vägledning. Men ska det vara joll och fjant och jävelskap och det ska vara curling och mjäk, ja, då är det förlorat. Det är bara så. Det får finnas gränser på allting åt alla håll. Även hur mycket man inte mjäker. Men folk i allmänhet vill inte vara ett förlorat mähä. De vill ju ha någonting att göra. Så ska det vara. Helt riktigt det. Tjena gumman. Det är de här mumsar på. Ja, det var det ni fick se i början på filmen. Och det var ju då mitt gräs som jag har sått. Så att det är ju det som vi ska skörda snart. Så att då har vi ju klöver och timotej som är högsta rätten var 75. Och det är ganska grovt det, i botten. Så att det är dags att slå. Så det blir fint här. Bara får bli torkväder i år. Och den åkern där det här står på, den blir alltid två omgångar här på. En omgång som går att pressa och en gång löst som jag får pressa senare. Så allting brukar lösa sig framåt. Det syns ju att de trivs. Så att det här är ju lislottat gräs. Där. Och jag kommer få göra samma sak imorgon bitti. Så att jag har åt dem. Vad säger du då? Vad säger du då, flicka? Lilltösen. Så att det är bra foder. Tjena. Vill du prata med dem? Nej. Ja, du är så god. Du är så god tös. Jag ska passa på att säga det att jag blev nämnd som en... Aj.
som bonde. Ja, jag är väl getbonde, det är ju. Men samtidigt så fick jag ju en kommentar om att jag var även en mycket varm och ödmjuk man. Människa kanske stod till mig. Och jag har alltid gillat djur. Jag har alltid varit i närheten av djur. Jag har alltid hållit på med djur. Jag förstår djur ganska bra. Jag vill inte se någonting lida. Utan jag vill, det enda jag vill är att de ska ha det bra. Min filosofi är att de ska ha det lika bra som jag har. Ja, ja. Och jag sträcker mig väldigt långt för att ge dem foder och allt möjligt de ska ha. Och ibland blir det mycket och då blir det jobbigt så det blir svårt. Men ändå försöker man att hänga med. Åt alla håll. Men precis som alla andra människor så har jag mina negativa och mina positiva sidor. Och ibland är det nära till de positiva, ibland är det närmare till de negativa. Det är alldeles beroende på vilken sinnesstämning man är till. Men jag ser ju liksom bara det här idag, där jag var idag när jag röjde. Där fick jag en hel släpvagn med de här buskarna. Jag hade en överfull släpvagn med mig på en sträcka på 20 meter gånger 2. Och den där la jag omkull den sista jag gjorde. Och sen lastade jag den. Och drog av en timme istället på arbete. Och då tänkte jag att det där är bra foder. Och det är mer eller mindre gratis. Det ska i alla fall bara kastas. Men ser man då att gå och trimma under trådar och grejer. Och jag får 400 spänn timmen. Plus moms. Ja, men vilken ungdom som helst eller arbetslös skulle kunna få 280 eller 300 kronor timmen. Svart. För att gå och göra samma jobb. Det är jättefina pengar. Det måste ju vara bättre att göra på det sättet och köpa ut en julasåg som är begagnad från Marketplace eller Blocket eller vad som helst och brumma skiten nu. Och få in pengar nu när det är sommar. För jobb finns. Oj, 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 vad jobb det finns. Och jag tror de flesta ungdomar skulle älska att få tjäna sina egna pengar. Jag tror faktiskt vi måste komma tillbaka till det här att få slita lite grann för att få pengar. Det är liksom, ja. Jag ser bara hur mycket pengar det blir när man åker pantar och liknande. Det är helt mysko att folk ratar saker och sen står man och säger att nej, men dagens generation, den är förlorad. Det tror jag inte på. Inte ett dugg. Jag tror var och en har sin egen väg att gå. Och visst finns det lat folk det gör, men det finns många som också vill jobba. Så med de orden så säger jag godnatt. Ha en trevlig kväll på er. Så ska jag släcka åt flickorna här i lagorn. Så tar vi nya tag nu när det blir onsdag imorgon. Tjo på er.